firar påsk alldeles snart. Kyrkans stora och viktigaste glädjehögtid. Påskveckan, stora veckan eller stilla veckan inleds med palmsöndagen. Palmsöndagen är en dag av stor glädje där Jesus rider in. Och samtidigt så är den lite tudelad. Vi ska lyssna till palmsöndagens evangelietext. Det är evangelisten Markus som skriver i Jesu namn. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax lämna tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på den. Och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem blev det stor uppståndelse i hela staden och man frågade: vem är han? Och folket svarade: det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. En stor glädje fanns det bland folket den där dagen. De som följde Jesus, de sjöng och ropade Hosianna som ett slags hurrarop. Samtidigt så fanns det också mycket rädsla. Hosianna betyder också hjälp oss. Och man kan tänka att kanske också Jesus själv kände det. Både glädjen att komma till Jerusalem till påsken, men också sorgen och kanske rädslan över allt det som låg framför. Det är en söndag som kan passa oss idag. I vår tid som är en tid fylld av glädje, men också en tid fylld av så mycket oro och rädsla och sorg. Vi påminns på palmsöndagen när Jesus rider in i Jerusalem att han kommer till oss. Att han vill vara oss nära. Att han vill ge oss tröst och mod. Och vi ber. Gud, vår Fader, vi ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag från dag. Om bröd på bordet och en god hälsa. Om en trygg värld och ett beboeligt hem för varje människa. Om tillgivenhet och trohet från våra medmänniskor. Om kärlek från dem vi har kära. Om fred på jorden. Och vi ber dig för alla som saknar det nödvändigaste. Om rättvisa åt alla förorättade och misshandlade. Om nya livsmöjligheter åt dem som misslyckats. Om hälsa åt våra sjuka. Och vi ber dig för Gävle, här där vi lever och verkar. För våra grannar och vänner, släktingar och arbetskamrater. Vi ber om livsmod och glädje åt alla människor. Om förnuft och god vilja för dem som regerar världen. Vi ber dig för din kyrka, att hon blir ett ljus i världen, en väg till livet. Och vi ber dig för oss själva, om varsamhet i umgänge med andra, om Jesu Kristi sinne. Han är vårt ljus och vår väg. Hjälp oss att följa honom i alla våra dagar. Amen. Och vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn.